DreamHack Summer är alldeles runt hörnet och Rematch har träffat en av männen bakom det i år rekordstora evenemanget. Thomas Greikan Hermansson pratar bland annat om den enorma utveckling som DreamHack har haft och om Sveriges roll som Europas e-sportmecka. DreamHack, historiskt ansett som ett av världens största LAN-partyn, har på senare år även etablerat sig som en av marknadens stora e-sportaktörer. Man har också lämnat hemmaborgen Elmia i Jönköping för att arrangera DreamHack Open i bland annat Stockholm och Valencia. Alltså det har hänt väldigt mycket de senaste 3-4 åren skulle jag säga. Och mycket har vi tackat faktiskt spelet här som spelas idag, StarCraft. För det som hände när StarCraft 2 släpptes var ju att e-sport vart en publiksport på riktigt. Tidigare har det alltid varit det. Folk har älskat att se matcher. Men det har varit mer lite communityns villkor hela tiden. Man har mest kollat in-game i spelet. Men nu kan man följa det på livestreaming, man kan följa det på tv, på... Det är allt fler tv-kanaler som plockar upp det här hela tiden och det börjar bli mycket mer mainstream på det sättet. Det finns en diskussion kring showbusiness versus sport i e-sporten. Hur ser du på den utvecklingen? Alltså vi har ju ganska varit i framkant på ett sätt när det gäller liksom själva showen och liksom sådär. Men samtidigt så är det bara en liten del av våra evenemang. Vi till skillnad från många andra turneringar har ju jättestora öppna turneringar först. Vi har 96 spelare här idag och sen är det ju bara de sista 8 spelarna som liksom vi krämar ut på scen och liksom med blinkande show och med stora intervjuer och sådana saker. Och det är så att vi vill ha lite av båda världar. Och vi tror att det behövs för att få fram de här stjärnorna som de faktiskt är. För att det är mer intressant att ta reda på kanske vilka som sitter bakom skärmen än vad de gör in-game hela tiden. Och det är det vi försöker lyfta fram med såna här scenproduktioner. Hur tror du att en sånt här event påverkar mainstream? Hur mycket nytta gör det för den breda allmänheten att se vad StarCraft och e-sport är? Jag tror jättemycket att man är i en sån här kontext också. Globe Arenas eller Globen med där det är liksom ishockey-VM om någon vecka och det är sportevenemang hela tiden i hela det här området. Och så mitt i det här, mellan liksom en Justin Bieber-konsert och ishockey-VM, så smackar vi upp en StarCraft-show mitt i centrala Stockholm. Jag tror det gör jättemycket. Och det ser vi medialt också. Vi har jättestort tryck från liksom inte bara community-journalister men också framförallt mainstream, vad ska man säga, traditionell media. Vad är nästa steg ser du för e-sporten i Sverige? Vad behöver e-sporten göra för att etablera sig ännu mer än vad den är inne? Det finns många steg som måste tas, men det jag ser primärt är väl att det kanske måste bildas fler svenska lag och organisationer. Idag så har vi NIP till exempel i Counter-Strike, men vi har inte så jättemycket fler, så jag tror fler lag måste skapas. Vi skulle behöva 10 semiprofessionella lag som är, i alla fall har sponsorer och kan överleva på det liksom. För er egen del, DreamHack, hur mycket kan ni expandera och hur mycket kan ni göra större och bättre än vad ni redan gör? Jag tror framförallt att vi vill nog växa internationellt och framförallt i Europa, att liksom kanske göra fler evenemang. Vi är i Rumänien och Valencia idag, utöver alla våra evenemang i Sverige. Och vi skulle nog gärna vilja finnas på lite fler, i några fler länder. Men sen finns det ju ett maxantal, vi kan liksom inte göra 50 evenemang per år, men det är väl det som vi ser främst. Det som är roligt med just att jobba på DreamHack med e-sport är att vi gör allt själva egentligen. Allt från tv-produktionen till turneringen till att liksom prata med sponsorer till att prata med fansen. Så att det är liksom en helhet att man vet nästan aldrig vad en arbetsdag kommer se ut eller hur den kommer se ut. Så att, ja, det tycker jag är mest roligt, att det är varierande arbete. Var är e-sporten i Sverige om 5 år? Jag tror att den är jättestor faktiskt. Jag tror att Sverige har chansen att bli ett e-sportmecka i Europa. Och det är lite det vi strävar efter på DreamHack. Att vi vill att det ska kretsa kring Sverige de kommande 10 åren inom just e-sport. Det är hit man ska åka. Och man ska åka till Sydkorea om man är i Asien. Men i Europa så vill vi att Sverige ska liksom vara det ledande landet. Vilket vi på många sätt redan är.